jag tycker att Ålandsbanken har ett starkt fokus på miljön. Jag vill inte säga att inte andra banker också har det, men jag tycker Ålandsbanken i synnerhet har det här. Ja, vi kan ju absolut göra skillnad. Och jag tycker att det är otroligt viktigt att man kan visa resultat i hållbarhetsfrågorna. Vi måste jobba åt det hållet. Alla företag måste jobba åt det hållet. Jag har jobbat på Ålandsbanken i över 10 år. Och redan när jag började 2012 så upplevde jag i alla fall själv att Ålandsbanken hade ett genuint intresse för hållbarhet och miljöfrågor. I min yrkesroll på Group Finance så märker vi av det då vi nu ska införliva än mer hållbarhetsdata i den externa rapporteringen. Hållbarhetsrapportering kommer ju numera att likställas med den finansiella rapporteringen. Som medarbetare på Ålandsbanken så märker jag också av hållbarhetsarbetet mycket i de nya policy och riktlinjer som Ålandsbanken har tagit fram för att stötta vårt hållbarhetsarbete. Det här handlar ju om både små och stora saker, kanske hur vi reser, vilka leverantörer vi samarbetar med och så vidare. Men jag tror att det är tillsammans med våra kunder som vi gör den största skillnaden. Jag har tillsammans med Kasper Granlund och Gabriel Sjöström grundat fastighetsbolaget Ålandsbostäder. Vi utvecklar och förvaltar hyresbostäder på Åland. Som fastighetsbolag är vi beroende av finansiering och Ålandsbanken har sett värdet av att förverkliga projektet. Vi har även delat samma intresse för hållbarhet, för att ta ansvar och för att vara del av den gröna omställningen. När vi tittar på projekt söker vi lösningar som kan minimera vår klimatbelastning och påverkan på miljön. När vi väljer leverantörer så prioriterar vi de som har ett aktivt engagemang för miljön. För oss är det tydligt att hållbarhetsfrågor är prioriterade inom Ålandsbanken. Till exempel genom olika initiativ för Östersjön, Ålandindex, hållbarhetsrapportering. Vi hoppas att banken fortsatt utvecklar och förbättrar sina hållbarhetsinitiativ och att de använder sin växande påverkan till att göra skillnad. Jag ser att den här utvecklingen av hållbarhetsarbete på banken fortsätter framåt. Och vi har ju bland annat som målsättning att bli klimatneutrala 2035. Jag tror att det personliga mötet blir än viktigare än tidigare. Att förstå företagskundernas verksamhet och deras påverkan på miljön. Att förstå privatpersonernas konsumtionsmönster och att informera och vägleda dem att ta andra beslut som kanske långsiktigt är mer hållbara. Att fortsätta med det arbete man har, utveckla det, ta reda på så mycket som möjligt för den information det här handlar om trots allt. Det är att vara vaken och vara steget för alltså, och informera till andra tredje part. Ålandsbanken har ju sin grund på Åland och det är här vårt huvudkontor finns. Och jag tror att komma med det här ursprunget har en väldig påverkan på det hållbarhetsarbete som vi gör. Vi är vana att ta väldigt stora initiativ och gå vår personliga väg. Jag hoppas i alla fall att kunden känner att nu har vi kommit till en bank som man får service, som man kan tro på och som har hållbarhetsfrågor i fokus.